Utan nu går man direkt på dansen. Och det är ju då som det är spännande. Vad det vilka kungen ska dansa? Ja, vem ska dansa? Alltså, man bjuder ju alltid upp sin bordsdam. Och man har, Chris och Neil hade ju nu då, man såg här. Man bjuder upp sin dam. Men i kungens fall, han kan ju inte bjuda upp sin bordsdam, makan till fysikpristagen. För då måste han ju i ordningens namn dansa. Men måste han det då? Nej, man går ju ifrån redan nu. Måste, men han är så korrekt och han är så lojal, han är så ambitiös. Han vill göra rätt i varenda minut. Han kommer att dansa en sväng om med drottningen och så kommer de att dansa.